idag cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet snabb från början. Nummer 4 Global Tenderness tar ledningen före 5 Habergs Viking. Invändigt där finns nummer 1 Youngblood Pellini. Längre ut finns också 6 Boramin och 8 Scorpion's Dream. Så galopperar nummer 5 Habergs Viking. 4 Global Tenderness leder, nummer 2 Don't Break the Bank Ås framför att överta. Inget snack ifrån start, pang så det, swish, så satt 4 Global Tenderness i spets. Men Kristoffer Eriksson, han vill ha en rygg nu. Han får den i form av nummer 2 Don't Break the Bank Ås. 500 meter än. Diskvalificerad nummer 5 Havbergs Viking, Johan Untersteiner. 500 meter öppnades alltså efter en 11,5 med 2 Don't Break the Bank Ås i ledningen. Får nu nummer 8 Scorpion's Dream på utsidan. Ryggledan då för 4 Global Tenderness, utvändigt är 6 Baramin. Tredje par invändigt för 1 Youngblood Pellini, har på utsidan nummer 3 Nordman. Sedan följer 9 Inertial, 10 Troja Cesar, 11 Victory Island och 7 Sinfonia d'Amore. Och nu är nummer 11 Victory Island på gång. Han är det, och det är anledningen är att det gick 14-7 första varvet. Inget tempo alls, och han satt en bra bit bak i kön. Han var tvungen till att göra någonting. Det gjorde han. Han styrde på med nummer 11, Victor Island, som nu är framme utvändigt om nummer 2, Don't Break the Bank Ås. Vi har de två favoriterna där framme. 2 Don't Break the Bank Ås leder, 11 Victor Island på utsidan. I rygg på ledan 4 Global Tenderness, i andra spår 8 Scorpion Stream. Sedan 1 Youngblood Pellini och 6 Baramin. 9 Inertial, 3 Nordman. 10 Troja Cesar och 7 Sinfonia d'Amore. 2 Don't Break the Bank Ås. Längden för 11 Victory Island. I tredje spår kommer 6 Baramin, följs av 3 Nordman. 17-14 bit av loppet, men nu är det bättre tempo igen på nummer 2 Don't Break the Bank Ås, som har då betrodde till lika favoriten 11 Victory Island på sin utsida. 2 Don't Break the Bank Ås. Halva längden för 11 Victory Island. Där bakom finns 4 Global Tenderness. I fjärde spår kommer nummer 3 Nordman. Fördel vem? Ja, klar fördel är ledande 2 Don't Break the Bank Ås, som grillar de andra. Han har fortsatt kontroll på loppet och har en klar ledning in på upploppet. Nummer 2 Don't Break the Bank Ås leder. 11 Victory Island försöker. Nummer 2 Don't Break the Bank Ås före nummer 11 Victory Island. Här kommer 1 Youngblood Pellini och avgör. Thomas Urberg sitter bakom vinnaren. Han hittar lös med nummer 1 Youngblood Pellini, som glider till seger, vinner enkelt till slut. Applåder såklart för Thomas Urberg, som dyker upp i vinnarcirkeln efter den här segern i V86-7 med Youngblood Pellini. Grattis! Tack så mycket! Det löste sig fantastiskt bra där. Ja, det gjorde det. Det krånglade inte innan starten, tyckte jag, för dig. Gjorde du inte det när du skulle köra upp där bakom bilen, eller? Du kom efter lite där, eller kanske inte var något? Nej, det var ingen större fara. Ingen större fara. Sen blev det bra, tredje invändigt. Var du nöjd med det? Ja, jag hade ingen chans mot Kristoffer, så jag satt ganska bra där jag satt. Jag hade väl på känna att han skulle släppa ledningen till Adrian, men sen blev det ju bra fart i loppet, och jag kände i sista sväng att jag hoppades på en lucka då, för jag hade lite att köra med. Och det hade du, och det blev väldigt enkelt, va? Ja, det blev ju lätt som det blev nu, och han har ju vilat lite grann, och sen tycker jag var rätt så bra sist på Åby också, men han är betydligt bättre utan skor, så vi väntar lite grann till det blev bara fota förhållanden också. Och det blev det ju, och då blev det vinst. Det är det första mars, så då blev det vinst också. Men vad säger du nu då när han ska igång med säsongen på allvar? Han gick väl skapligt okej förra året, men jag tycker alltid att han ska kunna komma upp och hoppa, klättra upp något trappsteg till eller två. Så jag hoppas han gör det. Såklart. Stort grattis. Tack så mycket. Thomas Urberg har vunnit V86-7, och han har gjort det med Youngblood Pellini.